and Andreas. Ihr hängt jetzt an. Sebastian, für Helvete! Komm näher! I never loved this hard, this fast before. But then again, I never loved a boy like you before. Never had somebody sweep me off the floor the way you do. Alltså, jag är inte bög. Jag är inte heller bög. Nej, vad fan är du för något? Hallå, snap, snap. Du bara glår här. Du är en sån drömmare. Vi är vänner. Jävligt bra vänner då. Du är så jävla vacker, så jag spyr.